för den här igen. Stiftet var helt sprucket och helt slut och elektroderna var borta, så att nu har vi nytt stift, så att vi gör ett nytt försök här nu. Så att vi startar med klockan då. Det har han väl i och för sig haft. Det går ju säkert att justera, men det gör så här. Ni har de där jävla tummarna ni kan trycka på. Vill ni se det här skiten en gång till, tryck på den där jävla tummen upp då. Är vi klara med det här så trycker ni på tummen ner. Så får vi se om den kommer tillbaka.